En miljard sådana här sägs det att man serverar i Brasilien varje år. Jag vet inte om det är sant, men jag vet i alla fall att drinken heter Caipirinha. Och namnet då sägs vara slang för någon som kommer från landsbygden. Det vore ju inte helt opassande om man kollar på vad vi har i glaset här, va. Och sen så har vi ju en ingredienssammansättning här som är helt i linje med årstiden vi befinner oss i. Och ja, det är härligt att kunna servera en sån här rustik drink med sina rötter i brasiliansk dryckeskultur. Den här videon kommer som ett samarbete mellan den här kanalen och kvalitetsisdistributören Mr. Iceman. Därför att jag är intresserad av att göra er då uppmärksamma på det här med hemmabartenderi och på så sätt också betona vikten av att ha bra och mycket is där hemma när man blandar sina drinkar. Det kan man nästan inte få för mycket av, och det är väl egentligen bara frysens storlek som sätter begränsningen där. Och har du frågor relaterat is eller drinkar för den delen, tveka inte att höra av dig då i kommentarsfältet här under. Alternativt på Instagram, där ni har varit, jag behöver knappt säga det, men ni har varit väldigt bra på att ställa frågor där, och det är ju superkul, så fortsätt så. Hur som helst så ska vi använda oss då av en förhållandevis vanlig sån här kubis, va? Lite större bitar som vi ska krossa själva med hjälp av en shaker. Jag kommer gå in på det mer alldeles strax. För ni tänker säkert och har säkert upplevt era Caipirinhas med krossis, och det är helt korrekt, va? Det är bara det att vi ska göra det på ett lite annorlunda sätt här. Och utöver då is så består en Caipirinha av cachaça, vilket är ett sockerrörsdestillat som kommer från Brasilien. Man gör det på sockerrörsjuice. Rom, som också görs på sockerrör, görs i regel på melass, men också, ja, såklart på sockerrörsjuice i vissa lägen. Men generellt då för rom är att det görs på melass, och cachaça att det görs på sockerrörsjuice, va? Vi gör det så enkelt. Sen ska vi använda oss av lime. Färsk lime, inga konstigheter, mer än att vi faktiskt inte ska måtta upp det den här gången. Och det, jag tänker, som en skön kontrast till hur vi annars gör drinkar på den här kanalen, så ska vi skiva ner den här limen, och så ska vi använda oss av ett verktyg som kallas för en muddler. Mer om det alldeles strax. Vi ska också använda oss av socker, som också kommer i en lite annorlunda form idag. Kommer i ströform så här, va. Så de här tre ingredienserna, fyra ingredienserna, kommer vi skaka ihop, och så kommer vi att servera dem i ett lågt glas. Och på något sätt, för att hedra den mest klassiska serveringen av Caipirinha som kommer på det här sättet, med strösocker, limebitar och allting, rustikt i ett lågt glas. Det här är ju en drink som har sina rötter, förmodar man i alla fall, på den brasilianska landsbygden. Man drack ofta Caipirinhas fast med vitlök och honung under spanska sjukan, och på så sätt så hade man en hälsobrygg där. Och ur detta så kom då den här fantastiska serveringen som är känd över hela världen idag då. Det första vi ska göra är i alla fall att vi ska använda oss av en shaker. Vi kan ta den lilla delen här, och sen så ska vi faktiskt passa på att skiva upp lite lime. Så vi tar en lime och så skäver den inte via ekvatorn, om jag får säga så, idag. Utan vi skär den så att säga i klyftor. Och jag tänker att vi ska få ut då från en normal stor lime ungefär 6 klyftor. Så. Och sen så ska vi applicera vårt socker. Och då har jag tänkt att 2 barskedar, jag har inte tänkt, jag har faktiskt testat, och 2 barskedar är ganska bra till en generell hel lime. Vi vet sedan tidigare att limes innehåller olika mycket juice, men att det finns någon slags standard närmre 3 centiliter limejuice bör man få ut av en bra lime. Och det kan ni känna på limen, så om den är mjuk och fin så kommer det att landa någonstans där. 2 skedar socker alltså möter vi upp det med. Och nu då så introducerar vi en ny teknik på kanalen här. Så kallat att muddla någonting. Man använder en muddler. Vi ska alltså stöta ihop lime och socker i botten på våran shaker här. Det här kan ske rätt i glaset också om man inte vill använda en shaker. Och man kan tillsätta krossad is om man inte återigen vill använda en shaker. Men nu gör vi så här. Vi muddlar sönder allting så att vi får ut juice. Och att juice och socker börjar blanda sig lite grann. Sen tar vi oss skeden här och så börjar vi röra upp det här lite grann. Därför att även om vi vill ha i den här drinken lite socker kvar så att det knastrar så här gött mellan tänderna. Lite samma funktion som att ha till exempel nötter i en sallad. Alltså du vill ha en annan textur där. Det är därför vi låter lite av sockret ligga kvar. Vi blandar ut det här i alla fall, för vi vill fortfarande få ut lite av sötman. Och när du känner någonstans att det är mindre av det här knastriga så kan du anta att sockret har börjat lösa ut sig. Och då är det dags att gå på med den tredje ingrediensen här.
Och då skickar vi på alltså 5 centiliter cassage här. Det är ungefär en 5-3-2 cocktail vi försöker åstadkomma här, så att säga, men i lite annorlunda form. Så där någonting, vi fyller på hela shaken här. Så. Och skaka vet jag om jag gör det här laget, och den här ska skakas ganska hårt, ganska kort tid, men väldigt intensivt så. Du vill egentligen bara skaka sönder isen så snabbt som möjligt. Skakar du längre så kommer de små bitarna börja smälta och så får du en ganska vattnig liksom drink med stora isbitar kvar i bara. Så, den är klar. Vi tar oss ett frostat glas från frysen om man har möjlighet. Och så skickar vi på alla ingredienser, en så kallad shake and dump, rakt ner i glaset bara. Och här har vi då en hyfsat färdig caipirinha. Jag tänker att vi ska servera den med en liten sked så att man kan röra upp sockret om man skulle vilja ha drinken lite sötare. Skulle man däremot vilja ha drinken lite syrligare så ser jag för mig hur man tar och skär sig en extra. Den här kniven var inte skarp idag, det kan jag säga. Så. Så går vi på med en liten lime-klyftare så att man har möjligheten att squeeza i den, röra om man vill ha drinken något syrligare. Och här har vi alltså en väldigt klassisk caipirinha, rustikt, enkelt och rotad i brasiliansk dryckeskultur. Mycket lime, mycket cassacha. Den smaken är lite svår att sätta fingret på. Det är som en blandning mellan rom och, ja, men låt säga det här roa från tequila nästan. På ett superbra sätt. Så har du sockret som går in och rundar av som vanligt. Men här kommer det med en extra konsistens också. Så både krossis och socker i den här drinken bidrar med den här extra konsistensen som ju inte är helt fel. Om du tyckte att den här videon var av värde för ditt hemmabartenderi, ja, då tycker jag att du ska ge en tumme upp om inte annat kommentera här under. Eller tagga mig på Instagram för den delen. Jag heter David Kringlund där för någon slags påminnelse. Men det har ni koll på redan. Ni är bra på både kommentera och tagga och så där. Och sprida det här med cocktailkultur på ett så trevligt sätt. Och om du inte redan gör det så tycker jag att du ska prenumerera. För det är en massa härligt innehåll på väg in fortsatt. En massa bra innehåll. Så enkelt är det. Och jag hoppas att vi ses igen i nästa avsnitt.